Ja, det här var ju tråkigt. Vi ses någon annan gång. Hej då! Så. I den här videon. Ja. Varför är jag alltid så jävla cringig? Varför är jag cringig? I varenda video jag gör som en vlogg. Förresten. Jag hade ju tänkt förut. Jag vill vlogga. Jag har inte tänkt. Herregud. Asch. Han säger alltid gud. Asch. Snälla. Titta på cringe-videon. Den är bra. Och förresten. Om jag någonsin ska göra ett intro. Så kommer den att komma. Om 3, 2, 1. Kina, det är jag som är Charlie Batman. Välkommen till min vlogg. Det här är min vlogg. Det här är min vlogg. Det här är min vlogg. Och nu så börjar vi den om. 3, 2, 1. Åh! Var inte den bra, eller hur? Eller hur, lilla gud? Ja, lilla gud. Nu är jag kliar i huvudet. Ja, jag kliar i över ögonen. Ja, jag bara skojar. Det är inget. Tror ni jag skulle gå? Jag skulle aldrig lämna min video igång. Jag skulle gå. Kanske bara i cringe-videon. Om jag någonsin. Varför gjorde jag så där? Men vad tyckte ni om mitt intro? Var det bra eller var det dåligt? Det kommer komma. Dagen efter den här videon kommer ut. Eller nej, dagen då den här videon kommer ut. Jag kommer inte skicka ut den dagen jag spelar in. Jag kommer skicka ut den här videon den 3 mars 2018. Hoppas jag. Men nej, blablabla. Ja. Min vlogg kommer nog inte att fortsätta så länge. Jag kanske gör en till vlogg på ett helt annat ställe. För imorgon kommer jag inte vara på det här stället. Men imorgon kommer jag också spela in en video där jag spelar med min vän. Ludso-it. Han heter nog /it för han har hört att fake-kanaler får mera views. Men det tycker inte jag. Bra. Förut hette han Gota Ludde. Men han bytte namn. Och det var inte alls bra. Men vad tycker du om min vlogg? Är den bra eller är den dålig? Bra? Eller dålig? Skriv i kommentarerna. För som den här blir utskickad. Och det finns ett i hörnet när jag frågar det här. Då svarar ni inte i kommentarerna. Då svarar ni. Där. Svarar ni då. Just där. Nu när jag pekar. Kommer det komma upp här. Så. Här. Tryck här. Kommer det att komma. Men vad tycker ni om min vlogg? Skriv i kommentarerna eller tryck på i-knappen. Men hejdå, så ses ni i en annan video. Så kommer jag göra något. Jag visar ett outro som jag tänker göra någon gång. Prenumerera på VMLOL.
Lödso-it. Nästa 97. Special tack till Vilmelol som gör så att jag kan spela in denna video för er alla. Så ha en bra dag. Prenumerera också på Charlie Batman. Det är våra kanaler på Lollbergota. Hej då.